Ska vi titta på prefix? Prefix är på svenska betyder att ni kan sätta in någonting före. Till exempel så att den ändrar betydelse på något sätt. Så till exempel känd. Ordet känd till exempel. Och då vill man sätta in öder. Och det har en annan betydelse. Det är exakt samma här i matematik. Till exempel om jag har gram bara. Gram. Jag har ingen prefix så jag kan sätta in många här. Uppe här jag kan sätta in hekto. Så blir det hektogram till exempel. Och här är det kilo. Då blir det kilogram. Då har de be mycket betydelse. Okej? Så jag ska börja med kilo istället. Kilo. Det här kilo, om du sätter in kilogram, kilometer och sådana. Det här hela tiden någonting att göra med tusen. 10 upphöjt till 3 eller 1000. Kom ihåg det. Så 1000 meter är ju 1 kilometer. 1000 gram är ju 1 gram. En kilogram. Okej. Okay. Och sen vi har ju hekto. Då har vi 100. Betyder den? Nej. Det ska vara 2. Inte 1. Inte 3. Okej, okay. 100 betyder det. Så ett hekto är 100 gram. Och sen, vi har emellan här. Så har vi, de är standard nu. Våra standard är ju gram. Vi har ju meter. Vi har ju liter för volym. Vad mer? Och det är den som vi har ju. Okej. Okay. Så under där, då har vi deci, heter den. Deci. Nu är det här plötsligt en tiondel. Alltså deci betyder en tiondel eller 0,1. Centi. Centimeter, centiliter. Och det här är 100. Del betyder det. Alltså 0,01. Och sen har vi milli. Betyder tusendel. Tusendel. Eller 0,001. För er som har inte förstått varför 10 upphöjt till 1 är lika med att 10 upphöjt till negativ 1 är lika med 0,1. Förra gången sa jag genomgång att när man har negativ exponenter då tar man 1 genom a upphöjt till x. Så den här, deci betyder 1 genom 10 upphöjt till 1 då. Och det är det ju 0,1. Centi blir det ju 1 genom 10 upphöjt till 2. Så blir det hundradel då. Här är en tiondel, den här är en hundradel. Och den sista så får vi en av 10 upphöjt till 3. Så därför vi har en tusendel. Så när ni ser dessa bredvid ett ord, så det betyder hela tiden, om det är kilo, det betyder hela tiden tusen. Hekto betyder 100. Deci betyder en tiondel. Centi, hundradel och milli, ett tusendel. Tar vi några exempel, då har vi tretusen till exempel, meter. Det är ju samma sak som 3 multiplicerar 10 upphöjt till 3 meter. Men istället att vi skriver 3 multiplicerar 10 upphöjt till 3 meter så kan vi skriva 3 kilometer. Därför tusen betyder kilo. Så vi skriver en kilometer. Okej. Okay. Och sen har vi 0,05 liter.
Då vet vi att det är hundradel, så har vi 5 multiplicerat med 10 upphöjt till hundradel minus 2 liter. Så istället att skriva den här, 10 upphöjt till negativ 2, vi skriver 5. Hundradel är ju här, centi. Så den här 0,05 liter är samma sak som 5 centiliter. Då har vi, när man tittar på idrott till exempel, de har ju millisekund till exempel, eller någonting sånt, vad är det då? Så har vi 4 till exempel millisekund. Det blir, milli betyder ju 1000 del sekunder. Så hur stor sekund är det då? Då har vi 4 genom 1000. Så har vi 0,004 sekunder. Det är sekunder där. Jag glömde säga här, uppåt här. Om vi har 10 upphöjt till 6. Så har vi den som oftast vi använder, den som jag ska gå igenom. Då har vi megawatt till exempel, vi använder den. Och sen 10 upphöjt till 9. Inom datorer så har vi som kallar gigabit till exempel. Så till exempel i Sverige så använder vi 115 terawatt till exempel. Vad betyder det? Hur många terawattimme till exempel? Tera betyder, jag glömde också, uppåt här. Jag ska ta bort den. Tera. Så det är 10 upphöjt till 12. Det är sådana använder vi. Terabit och gigabit. Det betyder 115. Multiplicerar 10 upphöjt till 12. Alltså 115. Med 12 nodor. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Megawattimme. Så ser vi att det är jättemycket man använder i Sverige till exempel. Din telefon kanske har 128 gigabit. Gigabit. GB. Så där. Vad betyder den? Och varje bit gör. Det är den som tar emot en siffra, om man säger så. Så hur många siffror kan man ta med 128 gigabit då? Då har vi 128 giga betyder ju 10. 10 upphöjt till 9. Så har vi 128 miljarder är det. Så om du har bit är det. Så om du har 128 gigabit. Så det betyder att du kan sätta in mycket i din telefon. Därför att du har jättemycket utrymme. Har du bara 6 gigabit eller 8 gigabit. Det är inte så mycket. Om man säger så jämfört med det. Okej. Okay? Kanske jag har gått över gränsen på eran. Kurs, men det är bra att veta, därför att det här använder vi hela tiden, varje dag. Gigabit, terabyte, ja, sådana. Särskilt med telefoner. Vi använder mycket om, också med deciliter, centiliter och milliliter. Hoppas att ni har lärt lite grann om prefix då, vad den innebär. Och alla dessa som jag har gått igenom. Alltså tera, giga, mega, kilo, hekto, deci, centi, milli har faktiskt betydelse i matematik. Hur stora är de i matematik? Vi ses nästa gång.